Hej och välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt kattavsnitt här på min kanal. Hej Softis. Helt nytt. Helt nytt. Jag var lite och touchade på detta här om sist gång. Då var det inte alls så många gubbar här uppe i förra avsnittet, men nu har det blivit väldigt många gubbar och en Iron Golem. Den var ju visserligen här då också. Men det har kommit en kissemisse. Ja, äntligen. En enda katt har kommit och den var svart. Ja, jag trodde inte vi skulle få det så här. Trodde faktiskt bara de spånade i Witch Hats. Ja, det trodde jag med. Men det står så här: Swampat, an untamed black cat spawn along with a witch. Så det är väl kanske, det är väl kanske så att det är ett säkert kort att åka till en Witch Hat då, så att säga. Här är en katt! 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 En katt till. Katt, katt, katt! Kissekatt! Kom här, katten! Kom här! Weehoo! Breedar de då? I have two cats! Ja, just det skulle jag också göra. Han mjauar, eller ja, spinner. Var det inte breeda man skulle göra? Eller var det tämja? Du ska tämja 11 katter. Eller 10. Men, ja, men då kanske du inte ska breeda dem. Jo, men man ska väl breeda dem också, tror jag. Skrev inte upp det, cats. Ja, jo, cats, men alltså jag menar alla färger, tänkte jag. Ja, det behöver du inte. Men det står cats som tame thing du ska brida. Men alltså, kom hit nu då, katten. Jag tänkte mer att om jag bridar dem... Hey, katt, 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 katt! Ja, men du ska nog ta bort dem härifrån. Katt, katt, katt! Ja, ja. Annars slutar du nog spåna här sen. Den har höron. Höron? Men vad fan, kom hit då, katt. Har den höron? Kolla! Katt, katt! Jaha, det var dem jag. Du, jag tänkte mer så här... Att om jag breedar dem... Mm. Så kan du inte tämja den för den är redan tam sen. Ja. Du breedar. Det var det jag ville komma fram till. Ja. Så det behöver du ju inte. Men du behöver ju breeda en gång. Bara för att få cat-breeding-grejen. Ja, exakt. Men som sagt, vi får nog ta bort dem. Men breedar man inte med fisk då? Jo. Oh. Hej, kissemisse. Det kommer bli så mörkt här under. Ja. Okej, okay, men då tar jag bort de här katterna. Ja. Ta med dem ner. Katten, vet jag behöver mer fisk snart också. Typ sätta vid ytterdörren eller något och skrämma creepers. Det är sant. Det är nice. Då har vi ju... sitta vid skylten. Oh, då har vi ju katter till eventuell creeperfarm då. Som vi redan har byggt i och sig. Ja, precis. Ja, nice. Jag ja, kan sitta där och hålla koll på skylten. Jag sätter ut lite katter varstans här då. Ja. Vakter. Ja, borde jag skriva upp vilka katter jag har breedat? Nej, det ser jag ju på mina blå band. Ja, jo, det gör det ju. Förvisso. Men jag vet ju inte vad de heter. För det står ju inte på... Nej, hur många var det man skulle ha? 11! Var det det? Ja. Ja, 11 har jag många, ja. Du får ta med mer plankor upp. Det tog slut. Planks? Ja. Okej. Okay. I alla fall, det stora kattavsnittet. Gud vad trevligt att vi fick så många katter så snabbt då. Ja, nu är du ingen här istället. Nej. Nej, nu är det inga. Nej. Men de kommer ju tillbaka. Nu är det slut på. En annan sjukt bra sak som jag uppfann här. Inte uppfann kanske, men kom på är att det är asbra att jaga fiskar i havet med Trident. Fiskarna i havet. Fåglarna i himlen. Jag vet faktiskt inte hur den går. Nej, jag vet inte heller. Men den är cool. Här, kolla. Ja, jag tittar. Det går assnabbt att jaga fiskar med tridenten. Istället för att hålla på och simma och kasta. Oj, nu missar jag varför det. Och tridenten, om du har, vad var det, impaling, så gör det mer skada på vattendjur. Vattendjur, ja, exakt. Och det har du på din. Det har jag. För vi har precis likadana. Och så har man den här, så den returnar, så slipper man liksom att... Ja, annars är den ju obrukbar.
Nej, den dodgade. Nej! Jävlar, vilken katt! Eller jag menar fisk. Den vill inte dö. Den har OP. Den dodgade mina grejer. Helt sjukt. Get over here, fishes. Ja, jag är på väg. Jag skulle bara fixa lite katt. Eller fisk så vi kan tämja våra katter. Du hade lite fisk redan, va? Ja, 8. Very nice. Jag har ju en förmåga att spamklicka när det kommer en katt. Så att, ja, det tror jag är onödigt. Ja, det tror jag med faktiskt. Det är så mörkt här under nu. Ja, jo, det jag förstår det. Vill jag ju få lysa upp det. Det kanske är bra då att det är två personer här uppe hela tiden. Att det liksom blir större chans för en katt att spåna då. Ja, det var det jag tänkte. Gud vad det rycker. Ja, men det är väl för att man sätter dem på ett sånt... Det är för att vi har sökt upp. Över... Det blir mycket ljusuppdateringar. Precis. Det går ju sjukt snabbt med sneak alltså, måste jag säga. Ja, just det. Jag har inte satt dit än. Jag var och hämtade levlar, men... Sneak enchantment. Det funkar så här med katter att... Varje minut som går, eller 1200 ticks kan man väl säga, så finns det en chans att en katt spanar i en village med 5 ockuperade sängar. Och här är det 15 ockuperade sängar. Och den spanar bara runt spelaren? Ja, den spanar, varje minut så väljer den random en spelare i runt byn då. Och så till exempel dig eller mig. Och där är en katt till! Jaså? Och så väljer den dig eller mig. Och så spånar en katt 8 till 32 block åt ett håll från oss. Ja, det är därför vi byggde ut den här. Ja. En brownie katti. Kom tillbaka här. Kom! Sover vi inte nu? Nej, man ska tydligen snika, men jag är så jävla dålig på det. Jag ska hugga bort staketet här. Så. Hej! Brun katt! Du har tagit varenda en här. Ja, jag har gjort det, vet du. Ja, jag har inte fått någon. Nej. Du har inte så det. Men det är ju kul ändå. Jag tänker nästan att du har kul ändå. Ja. Tar du bort de här nu? Ja. Varför? För jag flyttade. Det var ju jättesmidigt att det var två lager, eller? Nej, det var onödigt. Var det verkligen? Ja, slipper man ha dem instängda och så där luktar och... Ja, det här tror jag blir bättre. Är det just överallt nu? Ja. Det märker vi. Ja, det lär vi märka. Men är det inte lite galet att vi bara har en iron? Jo, det kan man nästan tycka. Borde väl ändå ha spånat fler vid det här laget, kan jag tyckas. Ja. För de spånar väl automatiskt ändå, även om de inte är rädda, eller? Oj, jäklar. Ja, jo, det gör det ju. Men det är liksom, det är ju en golem för ett visst antal villagers. Men det här borde ju gå över till 2 golems, tycker jag. I mängd, alltså. Ja, nu är det ju, den här kattgrejen är ju egentligen inte svår. Nej, men det tar tid. Ja, det handlar ju bara om att stå och vänta nu, typ. Ja, det här, det är ju, egentligen skulle man ju typ stå AFK här så att det fick bli en hel hög katter. Ja, fast det blir ju bara 5 katter. Eller ja. Fast det är också typ en hel hög, kan man säga. Ja. Det är mer än nu. Ja, nu är det bara en katt. Ja, nu, ja. En tam dessutom. Man skulle ju också vilja att katten sprang ner i ett hål. Och försvann ifrån området. Eller hur? Ja. Borde om man... Om de inte despånar så. Men katter despånar väl inte? Nej, det borde de inte göra. Jag tänker om vilda kanske gör. Jag tänker att om de bara gittar härifrån, då spånar du ju mer och mer katter hela tiden. Ja, precis. Då ska man lyckas skrämma dem till något ställe där bara en katt får plats. Exactly. Men du, en annan sak som vi började på i förra avsnittet, det var ju breeda djur. Ja. Men du hittade ju lite kaniner. Det gjorde jag. Ska vi sticka och breeda en kanin var så att vi får det gjort, eller? Det skulle vi kunna göra, ja. Medan vi ändå inte gör något nytta här, tänker jag. Eller ska en sticka och göra det åt gången, eller? Ja, men stick du så står jag kvar här. Så man maximerar outcome of katter, liksom. Ja, exakt. Jag tar med den här katten igen då. Ja, ja. Är det så med katter, gott och folk, att de är
De teleporterar ju liksom. Så man kan det bara är ganska smidigt. Högerklicka på dem så följer de med. Jag och smidigt också att de inte tar full damage. Ja, jag sätter alla katter här nere så att det inte kommer upp några creepers till den här när vi står här och anyhow, du skulle ju kunna komma ner här och para dem om du vill. Så kan vi bli klar med den kattskylten också. Ja, det skulle jag kunna göra. Var står de då? Nere vid skylten. Då ska jag bara fixa lite morot. Men det är ju en bebis här. Ja, men ta en vux- ja, där. Ta den svarta. Men, nu, ta den men svart- de svart- kan inte sitta ner. Svart och brun. Nej. Nej, jag kommer då. Kanske kan hälla vatten på den här. Nej. Jag kommer. Nej, de sätter sig igen. Fast jag vattnar dem så snällt. Så. Nämen! Det blev en ändå. Det blev en liten svart rackare. Är det din nu? Nej, det är min. Inte. Det är min. Ja, för det, när man gör så är det någon chans vem det blir. Asså! Ibland blir den ena, så ibland blir den andras. Ja. Om jag har fattat det rätt. Nu har du i alla fall breedat katter. Eller så är det så ifall man äger en varsin. Aha, nu ägde jag båda så att nu. Ja. Men tar du och... Jo, jag ska stå där uppe och glo. Jag ska bara ha ett par fiskar till. Ja, jag tänkte mer, tar du och... Sen kommer jag inte på vad jag ska säga. Markera katter. Ja! Ja, det kan jag göra. Jag skulle ju också kunna säga att det finns en länk i beskrivningen ifall man vill kika in mina streams någon gång. Ja. Ja, det gör du också. Ja. Och sen har du en liten webbshop där, va? Aj! Du! Det har ju faktiskt jag. Ja, ja, jag tänkte väl det. Ja, men vad fan! Varför kom jag inte upp för den här rackaren nu då? Vad är det för korta ben? Bam! Nej, men en webbshop, ja. Just det, den har ju inte jag pluggat på 100 år. Men det har jag ju faktiskt. Ja. Finns en länk i beskrivningen om man är riktigt sögen på sån extraordinär bra kaffekopp. Ja. Oh. Det är klart man är. Extra bra. Vart var det du såg de där kaninerna? Var det i desertbiomen eller var det i... Typ 10 block utanför portalen. Ja, ah, så långt. Jag vet inte om jag har... Kan gå så långt. Nej. Ja, nej, jag förstår. Nu har jag ju satt ner en pärla också så att du skulle kunna slå till... Inte nu, men sen... Ja. Har du långt? Ha det långt nu. Kommer bone meal i vattnet här? Ja, det är ju verkligt märkligt. Ja, det är för att jag har döda fiskar. Det blir bone meal av fiskar. Tror du det? Men sen när? Jag vet inte, men om du är i en tropical... Om det är tropical fishes du dödar så blir det hur mycket bone meal som helst. Så jag tror det funkar med vanliga också. Ja, ja, det här är lax. Ja. Ja, en sån sak. Kom aldrig nu då, sett. Katt. Eller jag menar kanin. Kan man para er två? Yay! De där kan man inte tämja, eller hur? Kaniner? Ja. Jag tänkte att du skulle få med dem hem så slipper jag åka dit. Men det lär ju inte funka. Hur tämjer man en kanin? Jag tror inte det går. Man får väl sätta dem i leads då kanske? Ja, men ska du flyga med dem hem då, tänkte du? Ja. Nej. Hur långt behöver jag flyga då? 1000 block och sen genom nedder. Så det tror jag inte du vill. Nej, men alltså... Tappar de min lead när jag flyger med dem? Det är gissningsvis. Men å andra sidan, om de inte gör det så dör de ändå när du släpper av dem från leaden sen. För uppdaterad... hastighet. Ja, nu tappar de min lead här oavsett, så fuck them. Ja, jag tror du kan strunta i dem bara. Vart tror de vägarna? De hatar dig nu. Alltså, förra avsnittet så hatar hästarna mig. Ja. Och detta avsnittet så hatar kaninerna mig. Du kan skjuta här med om du vill. Men
Ja, men jag är kvar. Ja, du hatar ju inte män. Som en gammal jävla hund som inte har någon annanstans att ta vägen. Vänta, vänta, inte än, inte än, inte än, inte än, inte än. Nej, nej, nej. Det ser ut som att det är någon sorts bambubiom här. Tänk om det finns... Ja. Ja, det var en djungelbiom. Men vet du vad? Vet du vad som finns i djunglar? Ocelotter. Katter som jag inte behöver komma på. Ocelotter behöver du. Vad vet du vad då? Och para. Vad jävla jag. Ja. Jag behöver du pera dem. Pera dem, yes. Men är inte de svin ovanliga? Att du ju mina... Så ovanliga är de väl inte. Ska du vara där uppe en stund? I så fall flyga upp igen. Du menar om jag ska vara här i den här... biomen? Ja, om du ska vara där borta. Annars flyger jag upp och står och AFK vid katterna igen. Ja, du. Jag eller kan... ska jag stå och titta på den här Enderpearl? Nej, jag kan vara... Jag kan vara, jag hittade två slotter. Ja, det är klart. Här. Ja, flyga upp igen. Gör det du. Då ska jag gå ner och para lite två slotter. Var det fan, du måste ju också dit sen. Ja, jag ska... Jag både kaninerna och ocelotter. Hur var det nu då? Man skulle... gå mot dem. Smyga. Ja, krypa liksom. Krypa. Ja, jag tror inte ens du får titta runt snabbt. Ja, okej. Okay. Inte en katt har du spånat. Han blev blomma eller hjärtan. Ja, blomma. Och du är också blomma, men kan inte ni gå till varandra nu då? Men, vänta, varför fångar jag dem bara inte? Jag är dum i huvudet. Med lid? Ja. Ja, det kan de göra. Jag trodde de skulle bli mina vänner. Men du kan ju tämja dem. Hur då? Med fisk. Nej, det blev hjärtan på dem, men den blev fan inte tom. Alltså. För de, eller har de gjort om det? Förut blev de ju, tämde du sådana där så blev det ju en katt. De kanske gjort om det. Ja, men alltså. Men det spånar ingen katt här. Uh-oh, och de är ute. Så. Fisk. Nej, men vad fan kan jag inte klicka på? Kom nu. Jag bara står här och glor och tittar på villagers. Det händer ingenting. Nej. Nu ska jag bara hitta den där andra ocelotten. Jag kan säga ett bra trick för er som vill få fram ocelotter snabbt. Det är att när ni kommer till en djungel. När ni kommer till en djungel. Nej. När ni kommer till en djungel så här. Så flyger ni ett par hundra block upp. Rätt upp i luften. Så att alla djur, allting, alla NPC, allting dispawnar. Och sen glider ni sakta neråt med er lytra. För då spånar det in i en cirkel, eller hur? Mm, ja, nedanför dig. Ja, precis nedanför dig. Och då är det liksom, då är det djungeln som det börjar spåna in i, så att säga. Och då är det större chans att det kommer in ocelotter. Men nu försvann den där andra ocelotten. Hittar du på det där själv nu? Nej. Vad är det för djur som det spånar när du åker därifrån? Ingen aning. Nej. Men det är jag lite ointresserad av. Jag är bara intresserad av hur man får fram ocelotter. Ja, jag menar att det gjorde ingen skillnad alls att åka upp och sen ner igen. Det var dit jag ville komma. Ja, men du får ju naturligtvis inte, du får ju inte spåna in någonting i djungeln först. Så du ska hitta en djungel fast du får inte se den riktigt? Ja. Okej, ja. Ja, men du ser ju att det är en djungel, tänker jag. Eller? Ja, det kanske man gör. Problemet här är nu att jag ser inte vart den andra ocelotten är. Problemet här är att det inte spår några katter. Är du säker på att man inte kan tämja kråkor? Ja. Nu var det inte kråkor jag menar visst, men... Ja, tämja dem kan du göra. De här papegojorna? Ja. Men breedar de då? Nej, det tror jag inte går. Tror inte, jag vet inte, men jag tror inte det. Så. Nu. Nej, det går inte. Det går inte, nej. Nej, men du kan tämja. Men jag får ingen katt! Nej. Där har vi dig, ocelot.
Jag står här i mitten och bara ser trevlig ut. Det dyker inte upp en jävel. Det är en ocelot och... ja, du ser ju alltid trevlig ut. Det gör du. Det ska man ska inte ljuga. Så jag vet inte varför de inte kommer hit. Nu, kom här. Nu kommer jag sätta två stycken ocelotter på lead här. Mm. Så kan du också tämja dem. Ja. Jag menar breeda, såklart. Ja. Ja. För det ska vi ju göra. Då kan jag breeda dem och sen får jag leta på en till som jag kan tämja. Nej, tämja behöver vi ju inte göra. Vi ska ju... Nej. Det står ju inte någonstans att vi behöver tämja. Nej. Nej. Om inte det räknas som en av katterna. Ja, det var jag. Det sa jag, men då sa du nej. Ja, det är ju inte en katt. Men jag tänker om det kanske räknas till det. Vad hette advancementen? En liten ocelot! Nej, du, den bara gittade. Jaså? Jaha, den blev vild direkt. Haha. Okej, okay. Minus 220. Minus 220. Ja. Minus 7477. Nej, 7422 menar jag. 7422, det är där de är. Vi behöver skriva upp detta någonstans. Ja, jag gjorde det i chatten. Ja, det hjälper ju inte så mycket. Nej. Nej. Det är där de är. Ska jag göra något sorts tower rätt upp här så det inte går att missa in the jungle? Ja, visst. I will make a tower of birches. Jag kollar en lista här. Det där var sjukt smidigt. Det tog 10 minuter. Jag trodde det skulle ta mig ett helt liv att få 2 ocelotter. Ja, nu behöver du inte överdriva. Nej, okej. Okay. Det var väl kanske till överdriva. Men jag trodde det skulle ta längre tid. Det var inte med på listan på katter. Det var inte det, va? Så vad behöver vi parrots till då? Ingenting. Tror jag. Det var du som pratade om det. Ja. Parrots. Breed var det. Breed them. Men det går ju inte att göra med parrots. Nej. Nej. Nej, då skiter vi det. Har jag vit katt? Där har du alla katter. Fan, är det här en vit katt? Har jag den här katten? Du har fortfarande inte spånat någon katt här. Ja, det spånade en katt här! When you talk about the troll. Ja. Men... Kom hit då, katt! Åh, hej. Jag undrar om inte jag redan har... Ah! Har jag den här katten, jag vet inte ifall jag har... Det här är sjukt irriterande, för jag har ingen aning ifall jag har... Men du, kommer han följa med mig nu när han är min? Ja. Oavsett vad pratar vi om? En katt. Ja, om du, den inte sitter ner så följer jag. Om du pälar mig nu till exempel, kommer den följa med mig hela vägen hem då? Det antar jag. Ska jag päla dig? Ja, varför? Den sitter inte ner. Jag ska se. Den får inte sitta ner och inte vara i lead. I would check it out. Fan, har du gittat dig från mig eller? För då går det ju inte. Nej, den står här och är dum i huvudet. Ja, men ska jag köra då? Ja, kör mig. Ja, då kör jag. Hey! Thank you very much. Men blev du en katt då? Jag vet inte. Den ska teleportera. Jag klickade på katten där uppe som satt ner, men den verkar inte heller ha följt med mig. Dåligt med katten. Alltså det här är ju de stora djuravsnitten känner jag just nu. Ja, det är, vad heter han? Han som... Jo fan, den följde med här uppifrån, men den... Alfons Åberg. Dök aldrig upp någonstans. Här är den ju! Han som gör naturprat. Han ja, men du, är det en gul katt du letar efter eller? Ja, en perser. Ja, den står här nere på sängen.
Ja, ah, där är den. Hej. Varför är du där? Ja, det är en väldigt bra fråga faktiskt. Mjau. Men min vita katt har nog inte fått med. Nej, kolla av sig. Kolla. Det gjorde den fan med det. Han bara chillar. Men jag tror att det var... För jag har 5 katter nu, så den måste varit en ny. Den som jag tämde där. Ingen utav de här är vita, va? Nej. Svart, brun, grå och... Grå. Gråspräcklig och grå. Grå, vit heter Jelly. Den ska ha gröna ögon. Grågröna. Och den som jag tämde var nog en ragdoll då. För den var helt vit med blå ögon. Ja, precis. Ja, sen har du en som bara heter vit. Och den är ljusblå och gula ögon. Jag blir helt tokig i huvudet att säga. Men i alla fall, jag har i alla fall breedat ocelotter. Det är ju... Jag ganska... det har inte jag gjort. Nej. Jag tar och skriver upp här nu då. Jaha, vad ska du skriva upp? Cords till ocelotten. Jaha. Nu ska vi se, vart är ocelotten då? Är jag blind här? Ja, du ska se på skylten. Ja, tänker att det är lättast så. För dig. Ja. Minus 220, minus 740. Minus 220, minus 7422. Ja. Och celott. Så, fan vad bra. Jättebra. Rabbiten, har du breedat den? Nej. Ja, det hade du inte gjort, nej. Nej, jag har ju inte varit där än. Men du, ja, just det. Vad behöver man för att breeda en get? Det är väl också morot i sig, eller potatis. Något av det. Morötter. Eller så funkar det med båda. Gissar jag i alla fall. Are you guessing now? Ja, men jag är rätt säker på att jag gissar rätt. Okej. Okay. Så det är lugnt. Okej. Men då sticker jag bort dit. Gör det. You go, girl. Ja, det ska jag göra. Ska jag verkligen sticka iväg. Och se ifall jag kan hitta ocelotter. Gör det. Jag har ju gett dig världens bästa tips på hur man gör det nu. Ja, precis. Men också... Kunde man inte ha fått hem dem? Ocelotterna? Ja. Jo, det hade varit coolt faktiskt. Varför satte du fast dem? Det är för att du skulle åka dit och bida då. Tänkte om du kunde teleporterat hem istället. Ja, det gick ju inte så jättebra med de andra. Den andra katten. Nej, det gjorde det inte. Nej. Plus att de är inte mina kompisar så att det... Nej, du tämde dem aldrig. Nej, jag vet inte om jag kan tämja dem. Jag tror inte att man kan tämja dem, och så låter det. Inte så då. De kändes inte tämningsbara. Vänta nu. Donkis. Ja. Hur tämjer man dem? Det är som hästar. Okej. Okay. Med morot och gulmorot antar jag. Ja. Jag hittade 2 donkis precis här. Det står att det går inte att tämja ocelotter, men efter att ha matat dem... Så typ hänger de med dig. Ja. Runt dig. Det var fan med vekt. Väldigt vagt kan jag tycka. Ja, men de är inte tama. Nej. Jag vet inte om jag kan godkänna den beskrivningen. Nej, jag förstår det. Hur fan ska jag hitta 2 kaniner jämte varann? Öken? Ja, jo, men jämte varann. Undrar om det går att para dem med... Guldmorot. Ja, det gör det fan. Kom här. Donkey! Make child! Make child. Oh, look at that! It made a child! Oh, rabbit done! Bra, då kan du avmarkera den rackaren. Har du som... Medel? No. Ja, just det. Jag skulle behöva teleportera tillbaka dig, ja. Ja. Det är så noga det inte.
Här hittar jag en bambu... Tjosan. Asså, en tjosan tjosan. Men det är ändå sjukt att vi inte hittar några pandor. Här är en panda! Här är två pandor! Ja, då så. Det räcker väl. Nu skulle jag verkligen behöva dag. Vänta, jag ska se om jag kan döda lite får. Det är creepers och skelett där du har markerat för ocelotterna. Ja, det är inte så bra. Jag ska leta upp får. Ja. Hello, cheap. Jag hittade en ocelott i trä. Ja, det är nog inte den som jag... Uppenbarligen inte den som jag har... Det var en by in i djungeln. Så ja, ja, det är det. Nu kom min vita katt här! What the fudge? Ja, men är det för att jag kom hit och loadade området? Ja, det kan det vara. Mycket möjligt. För det var väl här borta i djungeln? Ja, ja, det är där. Ja. Det är där med byn. Det var en by där. Ja, för när du sa det var då jag flög in i byn. Ja. Ja, och ja, precis. Och den var i, den la sig på mig här nu. Ja, precis. De gillar ju att chilla i sängen. Här, jag tror han spånade fram en rabbit hide precis åt mig här. Spåna fram? Han slängde en rabbit hide på mig. Okej. Okay. Du, vad ska man ha för att para de här björnarna? Är det bambusticks eller? Ja, det ska det vara. Wait. Det låg två leads här. Ja, det är mina leads. Det är då, inga ocelotter där. Då har de rymt. Ja, de har nog dispånat. Hur? Ja, de har dispånat, ja. Ja. Ja, det ser du. Precis som jag sa, min lilla berättelse där, hur man fixar fram ocelotter. Har... Fasen, jag har en vuxen och en unge här. Ja, den där ungen har nog jag... Den är uppe i trä. Nu behöver jag bara se ifall jag hittar den andra pandan som jag hittade. Så jag behöver hitta två ocelotter jämte varandra. Jag kan inte... Jag tycker att det var väldigt konstigt dock att den... Att hon... Ja, det vet jag inte om det är så jävla konstigt. Nej, egentligen inte va? Nej. Nej, egentligen inte. Jag tar tillbaka det. Är du en panda? Hej, du är en panda! Då behöver you're jag att, a panda. You're a panda boy. Då behöver jag att den här pandan följer med mig. Kom här. Här är papegoja. Coolt. Kom här, panda. Det här vill inte följa med en lit. Okej. Okay. Ja, så gick inte då. Nej. Båt. Ja, det är sant. This is the truth. You speak the truth. Ja, om du inte ska flytta så långt så. Så, I need you to sit. Han sattes ner och åt. Jag går runt med en ocelott i ett koppel där och försöker hitta en kompis till den. Ja, alltså. Hur mycket ska de äta, eller? En. Eller vadå? Ja, men han sitter ju här och äter. Han sitter ju på Ravi här och äter. Jaha, men kan du inte släppa bort den? Hela vatten på han eller något? Jag vill bara ta... lär sig. Och men fan sätt äta. Dig i båten då! Just nu så puttar jag. Ja, nu. Lite bångstyrig. Ja, väldigt bångstyrig. Nu vet jag inte vart den andra är pandan är. Det känns ju som ja, att de... Och jag har haft avliden här när jag knatar runt och letar. Vänder mig om och så ringer katt efter mig. Avliden? Avliden, ja. Vadå avliden? Liden har gått av. Jaha, du har haft avliden, inte avliden. Ja, nej. Så jag har ingen ocelott kvar längre. Nej. Nej, det är ju dumt. Man får ju vara försiktig när man letar. Ja, jag gick väldigt försiktigt. Ja, inte tillräckligt. Nej. Men vad fan, hur ska jag behöva elda upp hela djungeln här? Jag tror inte att du ska elda upp djungeln, min gode herre. Jag vill elda upp djungeln, tror jag. Kan inte de bara paras nu då? Eller måste... Får jag inte titta på, eller vad? Nej, förbannat. Nej, så hittar jag. Hoppar ner i ett hål. Så, paras nu då! Paras nu då! Jag har nog gett dem för mycket mat, tror jag. För de är liksom... Jaha.
Ja, det här går inte alls. Men varför? Jag tycker det är jättekonstigt att inte de paras när jag gett dem. De har ju gjort sina hjärtan. De kanske inte gillar varandra bara. Ja, har du tänkt på det? Det är weird i och för sig, men... Ah, ja. Anyhow, jag får ta... Nu vet jag, jag ska sätta dem i båtar så att de inte kan gitta därifrån. Ja. Ifall de inte disponar då så måste de låta... Men det borde de inte göra. Nej, det borde de faktiskt inte göra. Det finns ju fan typ inga. Jättekonstigt att de gör det faktiskt. Ja. Borde du inte få dispona? Nej, inte pander. Och definitivt inte om de sitter i båtar. Okej. Okay. Då gör vi så här. How jag about tog en kaktus hem båt. Förut förresten. Ja, vad bra. Kan vi ju... Om vi vill ha grön färg. Ja. Kom, du går åt fel håll. Kom här. Så. Då är en i båt. Och... En utan båt. En utan båt. Fy fan vad han äter! Ja, de äter väl typ hela tiden. Alltså verkligen hela tiden. Så, nu sitter de i båt båda två. Bra, då får vi skriva upp location för de här också då. 1140. Men du är i närheten av hemma. Ja, 1140, 1600. Det var nära. 1140. Nej, inte minus. 1140, 1619. Så. Så där, gott och folk om. Då har vi lite andra djur att para fram i ett annat avsnitt. Jag tänkte säga, men breed i alla fall. Och du ska ju fixa lite katter också. Ja, jag ger nu upp på den här ocelotten. Ja, det var ju inte så bra. Softies ger upp alltså. Ja, jag kommer återkomma med flinten stil. Ja, nej, ska du elda upp allting? Ja. Men vad, spånar de där då? Ja, ja. För att de det är en djungelbiom. Spånar ju mycket snabbare då, för då är det ju inte massa löv och grejer överallt. Ja, jag vet inte om jag kan tycka det är okej. Men, är det lättare att se. Gott om folk om. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Förstärkare kaffe. Glöm inte att kommentera, prenumerera. Och sen så har ju Softies en sån här länk i beskrivningen. Där han streamar uppenbarligen, säger han. Uppenbarligen? Ja, säger han. Fan, märkligt. Ja, weird. Men, gott folk, vi ses i nästa. Aj! Nästa avsnitt. Kan de inte? De kan fan inte para sig om de sitter i båtar. Nej, det kan jag tänka mig. I alla fall om de sitter i en varsin båt. De måste sitta i samma båt. Vänta nu. Nej, men nej, nu gav jag ju dem bara mat. Gott folk, vi ses imorgon. Hej då! Hej då! Ja, gott folk, jag kollade upp det där. Och det är för att de måste tydligen ha 8 stycken bambublock. Nu är det ju 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det är jättemånga block här. 5 blocks radius som runt sig. Så måste det vara 8 stycken bambublock runt. Alltså 5 block runt sig. Då kan de paras. Men inte innan eller efter. Eller ja, innan. Efter kan de ju göra det. Så nu borde de kunna para sig. När jag parar dem här. Ska bara se om jag kan komma åt dem. Nu som. Yay! Det blev en liten pandaunge! Den är sjuk ändå. Ja, då vet vi det, gott folk. Nu kan jag säga hej då. Nu känner jag att jag... Nu kan jag lämna er. Nu är jag nöjd. Gott folk, vi ses i nästa avsnitt. Ha det bra! Hej då!